Yukarı hadi oğlum. Diye, hafat dikkat. Você é muito show. Ver oi. Mudo. Audi. Niyatsız. Não, cara. Já estive de lá, по-моему. Какой давай? А кури, да ёлка, показывай хуй. Да, Юго, что он слушает, он да, мола. Кассеты слышишь, да? Давай. Договорились. Söğüt laut. O yok ya, das ist jetzt wohl. Порядок, еще сюда вот. Selman, modu ol. Selman, modu ol. Sabırlıya, işe sabırlıya. Sonra ver, at alla sina gasar. Mas det kör na bort, det då så. Sen nu så är det ingen att ta. Sen är det ju. Ja, för det var det där. Eller att mitt går tjäna. صوت حرق يا واحد خنيرة رسولي ويعيش Så nu är ju någon checka mig alla. Hur man säger det? Om det är ju. Det är gott för. Öyle